Thank you.
Det er Asme Frode Værnes. Vi starter med en låt som jeg laget, som heter God moderne standard. Så skal vi fortsette med en låt som heter Ulv, Ulv. Thank you.
Det var ja, två låtar där. Först Ulvull, men jag tror det säkert det första. Och så, den här låten heter Vassdrag, det är också en originallåt. Och nu ska vi spela en kan man säga en modern klassiker då, med standardlåt av Chick Corea som heter Windows. Det är bara att lägga det här. Det kan vi. Thank you.
På bass, Eskil Brunntvedt. På piano, Sondre Moshagen. Jeg heter Frode Værnes. Låten nu I setet våres, og så det om på etter en liten pause. Så skal vi avslutte med en blues, de som vet hva det for noe da. Den heter Perhaps. Thank you.